Jämthunden är en urgammal jakthundsras som har sitt ursprung i norra Sveriges fjäll- och skogslandskap. Man har jagat älg och björn med denna typ av hundar i tusentals år, vilket gör jaktformen till ett av våra äldsta kulturarv. I takt med att älgstammen växt så har även jämthundens popularitet ökat och idag så är jämthunden en av Nordens största jakthundsraser. En jämthund är ju en ställande hund, vilket innebär att den inte skallar på spåret utan enbart då älgen står stilla eller förflyttar sig sakta under så kallat gångstånd. När älgen stannar så skäller hunden ståndskall på älgen och det ger jägaren möjlighet att smyga sig nära älgen. Det är en fördel om hunden har en jämn skallgivning och ett skall som hörs på långt avstånd. Älgen är ofta mycket aggressiv mot hunden så hunden måste vara mycket rörlig. Tunga och långsamma hundar riskerar att bli sparkade. En duktig jämthund har en mycket bra orienteringsförmåga och hittar alltid tillbaka till sin förare även om den har förföljt älgen mycket långt. En del jägare använder även jämthunden till björnjakt eller vildsvinsjakt, men den får inte jaga annat vilt som till exempel fågel, rådjur, räv eller hare. Och den får inte heller jaga tamdjur som ren eller får. Jämthunden har ett stort och snabbt sök, vilket kan innebära att den söker upp emot en kilometer ifrån sin förare. Den tar både an spår och luftvittring från viltet. En bra hund tar an spår som kan vara över 12 timmar gamla och den kan känna älg genom luftvittring på upp emot en kilometer. Jämthunden ska vara en glad och social hund. När man jagar så får den inte följa andra människor som den träffar på utan den ska hålla sig till sin förare. Här får vi se hur en ung, oerfaren hund agerar när den hittar en älg. Man ser att den håller ett behörigt avstånd till älgen. Den har också sina genetiska anlag för att faktiskt skälla ståndskall. När älgen sedan drar iväg lite så följer den efter och försöker reta älgen så att den stannar på platsen. Och älgen blir till slut sur på hunden och försöker skrämma iväg den. Det är givetvis en mental påfrestning för en ung hund, men det måste den tåla och dessutom ska den tycka detta är roligt. Här smyger jägaren mot ett ståndskall där det är en äldre hund som skäller. Den här hunden agerar mycket tuffare. Han står väldigt nära älgen och försöker reta älgen att göra utfall. Detta är en stor fördel då det oftast gör det lättare för jägaren att få ett bra skottillfälle då hunden därmed lockar ut älgen från den tätare skogen. Oh.
Man ser på hunden att han verkligen gillar när älgen anfaller honom. Det är en fördel om man kan kalla in hunden från ståndskallet. Om man inte lyckas med det så får man vänta tills hunden kommer själv. De flesta hundar slutar när det börjar bli mörkt. Jämthunden kan även användas som ledhund. Det innebär att jägaren har hunden i lina och går sakta mot vilden. Hunden ska sedan leda jägaren mot viltet genom spår och luftvittring. Det är viktigt att hunden kan hålla sig tyst och lugn när man utövar denna jaktform. Här har vi en tik som skäller ståndskall på en större tjur som inte kan skjutas då licensen är slut. Föraren väljer då att göra en inkallning med ett enkelt muspip. Denna jämthundstik har ställt en ko och en kalv alldeles intill en å. Det går inte att skjuta kalven i detta läge då risken är stor att den faller i ån, vilket skulle göra det svårt att bärga älgen. Men vi kan se hur hon jobbar med att utmana älgarna och de står lugnt kvar vid strandkanten och betraktar hunden. Efter en stund så väljer föraren att kalla in hunden och då passar älgarna på att simma över ån.